Ja, Stefan Johansson, vinst över Björklöven hemma, 1-0. Berätta om matchen. Nej, det var tajt tillställning från början till slut, så att jag är jätteglad att vi kunde dra det längsta strået idag. Ja, precis. Det var väldigt högt tempo i rakt igenom matchen. Ja, det var det. Det var chanser åt båda håll och två lag som verkligen gick för 3 poäng, och det tror jag syntes idag. Det måste ha varit en underhållande match att titta på, även fast det var ganska målsnål, så det fanns lägen, men två bra målvakter och bra att vi kunde få in en ledningspuck där i powerplay sista. Ja, vi pratade med dig nere i Oskarshamn och det blev en sur torsk där, men du sa ju att det här är inte över på något vis. Du hade väldigt rätt där. Hur kunde du veta allt det här? Då visste jag väl inte att vi skulle ta 3 raka 3-poängare, så att vi är ju helt klart med i matchen nu. Vi gick in med 0 poäng här och vi vet att vi slår underläge och allt att vinna. Så att, ja, vi har en bra känsla i gruppen och vi tror på oss själva. Och som jag var inne på tidigare, vi vet att vi slår underläge och vi kan slå alla lagen också. Så att, vi fick en tuff start mot Oskarshamn borta, men jag tycker ändå vi har hämtat oss bra efter det och kommit upp starkt. Tal om bra känsla så här, din egen känsla nu i slutspelet, du känns som du höjer för varje skridskoskär du tar. Ja, men det är den här tiden på året man vill spela sin bästa ishockey, så att det går väl lite hand i hand med lagets prestation också. Så jag menar, spelar vi bra som lag så är det lättare att spela bra själv också, så att jag är bara glad att vi vinner matcherna. Ja, vad tror du nu då? Panten borta söndag. 3 lag på 9 poäng. Kan det bli tajtare? Ja, jag har faktiskt inte sett tabellen, men det låter bra. Vi har ett bra slagläge inför sista, så att vi ska åka ner till Malmö och få 3 poäng, precis som vi har gjort tidigare. Hur laddar ni för det då? Nu blir det att få i sig mat och vätska och vila här till imorgon. Tränar vi vid 11-tiden imorgon. Frivillig isträning. Så sätter vi oss på bussen och åker ner till Malmö då, så att vi kommer fram i någon tidig morgon kväll. Så att i matchen är 3 på söndag då, så åker vi dagen innan. Vi måste backa bandet lite grann till Almtuna-matchen. Det var någon som gjorde lite mål där och så här. Hur tankar kan jag berätta lite om det? Ja, det är inte varje dag man får göra mål, så att det är alltid kul att vara med och bidra, men ja, huvudsaken vi vinner och sen att man får vara med och pytsa in något mål där, det är bara roligt, och som jag sa, få vara med och bidra är alltid kul, men det är lagets poäng som är det viktiga, och det är glad för att vi tog 3. Ja, men vi ser fram emot söndagen, så ska vi se vad ni kan göra där nere. Ja, vi har allt att vinna. Lycka till! Tack!